Om hur det är att ge sig ut på hal is handlar den dokumentär som nu följer. En film om en av vårt lands märkligaste jazzmusiker, Per-Henrik Wallin. Eviga dässet i botten. Så kan det vara också. Det fina med jazzen är att den har möjligheten att peka på det osäkra fältet. Ut där och gå. Gå på den hala isen. Gå på den slaka linan. Den har den möjligheten. Den har den. Jazz är osäkerhet. Alltså. Levande osäkerhet. Alltså. Och det gör den järn. Och det gör den till en betvingande konstform. Som är som musikform överlägsen. Alltså, allt annat alltså, som jag ser det. I den känslan. Alltså, att den erbjuder den känslan. Jag hade varit ute och i Europa och spelat en tid och jag hade inte sovit på några veckor och flög för högt och svädde vingarna och störtade ner i marken och bröt ryggraden alltså när jag kom hem. Psykotiskt tillstånd, hallucinationer och allt som hör till. Om man lever fel så leder det ju till sånt alltså. Så hela världen drogs in i den där hallucinationen.
Så gick det som det gick. Jag bröt ryggraden där. Det bröt kotor att jag sagt så att jag blev förlamad. Klumps. Svedde man vingarna. Men jag säger också så att det kunde varit värre ändå. Jag menar, jag hade den här smällen tagit en halv centimeter högre upp. Så hade fingrarna varit borta. Jag hade inte haft möjlighet att spela, så jag är tacksam. Jag kan gå och påstå att jag är tacksam för det. Det var någon sorts änglavakt där i det där fallet. Från andra våningen. Det var det. Thank you.
där som är vettigt alltså. Man måste hitta ett sätt att sitta. Okej, cigarett. Det var en liten övningsstund. Okej, om Gud är död så är musiken liv. Oj. Pip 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 rip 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 rip. 18 hammare och ett sandpapper grovt heter det. Det är en bruksanvisning. Det är 18 hammarslag och sen har man sandpapprat lite pö på det. Tre stycken. Vi ska spela. Det är lite salt i det. I så fall är det grovt. Det är snickararbete. 5, 6. Helt. Känner du laddad nu då? Ja. Det tar tid, det tar en jävla tid att skriva den här stämmerna, men det måste börjas nu så man slipper göra allting sista dygnet. Kan man koppla upp strykt istället. Men det här är bara små punkter. De är löjliga. De har en löjlig stor betydelse. För att de är bara, det är bara en liten del utav det. Jag gör det här bara för att det formellt ska se, egentligen ska se ut som någonting. Men det väsentliga är vad som händer mellan raderna. Det är det som inte står i några noter. Det är det som är jazzens grej. Så det här som du skriver noga nu, präntar ner, det kanske inte alls blir så sen? Nej, det är möjligt att det inte blir. Det kommer naturligtvis att i stort sett bli det här. Eller så blir det inte alls det här. För att det är möjligt att det, vi inte tycker det är kul att spela alls. Alltså. Det är möjligt att det finns något annat i gömmorna som plockas fram som är roligare. Men jag inbillar mig att det här skulle kunna gå att spela. Som ett förslag att lägga fram. Alltså. Det har hänt många gånger att man skriver saker som sen inte funkar särskilt bra. Då är det bara väck med det. Inte mer med det liksom. Jag är ingen kompositör. Jag skriver det här bara för att... Vi ska ha något att samlas kring och det är begärt så. Jag kan inte påstå att jag är någon kompositör. Den meningen som folk titulerar sig kompositör. Jag är musiker, improvisatör. Kort och gott. Gardell. Lyssna på honom. Vad fin musik. Vad fina grejer. Han var väl lika stor som Valentino i Hollywood? Ja, jag tror jag. Alltså. Nej, han var enorm musik. Det var en så kul frasering. Fantastiskt sätt att frasera. Det är som jazz fast nästan tvärtom. Före i takten på något vis, men ändå väldigt rytmiskt. Näsen släpar så det här tvärtom. Den släpar genom att vara före. Det är för sonen. Thank you.
kul att pröva att sätta ihop alla knepen som finns i populärmusiken. Men det jag menar sån här evergreens... Ja, knep är synd att säga, för att det är för det första en vacker melodi som inte kan kallas för knep. Men alla de där låtarna har ju knep. Det finns ju populärmusik i vissa knep, vissa sätt att... Att byta tonart till exempel, att gå upp eller något intervall eller andra tredje chorus eller man gör på olika sätt. Harmoniska förvecklingar, sätta ihop allt det där på något sätt så kan man se vad det blev. Det är lite grann där att hitta de där grejerna som intresserar mig. Jag tror jag spelar. För det jag menar med att spela resterna och det som finns istället för att gå igenom och som vi sa förut, spela en låt från början till slut som den ska spelas. För det gör alla, det är det går ut på. Jag vill inte göra det. Jag vill spela det jag kommer ihåg. Och har jag tur så kommer jag ihåg det på ett sånt sätt och så felaktigt så att det leder in till något annat. Alltså. Du använder sällan med en litet fragment av någon låt. Som ja, men då kan det vara det man är på jakt efter. Då hör man det fragmentet så tänker man, det där fragmentet är nära på allmäntligt, anar man. Och så visar det sig att det var det, för det finns någon annanstans också. Har man tur så kommer man in, så är man och nosar som ett annat vilddjur i trakterna. Och mycket riktigt, snart ska man finna bakom en annan buske en liknande fras. Alltså. Och snart har man den där zonen. Nosa på den. Det är det som är kul med rester. Alltså. Man spelar rester ut efter rester. Alltså. Man går i terrängen och ut efter rester. Det är ju instinkter. Som intuitiva saker som arbetar in. Det är ju aldrig någonting som man planerar innan. Då skulle det bli larvigt bara. Alltså. Thank you.
som på den. Spelar virvlar. Arpeggio. Det passar bra i det här programmet i Råfen. Ja, det var det. Försöker du spela så här? Nej. Det är inte frågan det, men det är ett jävla... Det är en andra... Jag vet inte vad jag ska inte prata. Nej, det där är ju... Går det överhuvudtaget att säga vad det är han gör? Ja, det är klart man kan göra det, men jag tycker det är så oerhört germanskt så jag ska be på hålla käften. Man kan tänka mig att det finns en professor i Tyskland som redan har doktorerat på det där och talat om vad han gör i termer av harmoniska saker. Men det är klart att när man är ensam så är man ju så där att man kanske sätter på en bit och sen ibland av nyfikenhet så pillar man, så tittar man vad det är. Så där. Det hör ju till att man är nyfiken. Så. Men det skulle jag aldrig vilja prata om. Det där. Pretentiöst. Offentligt. Det har att göra med det där vi snackade om igår, att också kanske behålla gåtorna lite grann. Att inte fingra för mycket på sånt som är... Det finns trots allt heliga ting, höll jag på att säga. Man kan inte analysera allting? Nej, det är liksom... Det får de göra som har det yrket. De som tjänar klöver på att doktorera på jazzmusik. Det finns ju sådana lite borstans. Men hur kommer man vidare om man inte analyserar grejer och... Jo, men det och... gör man ju. Men det gör man ju för sig själv. Det har ju till liksom... Yrkesarbetet och kolla in, va? Men det är ingenting som man vill prata om, tycker jag, alltså, faktiskt. Då blir det väldigt konstigt. Det skrivs böcker om det, okej, men det är inte vi som spelar som skriver de böckerna som vi... Vi spelar ju. Så, kaffe bara. Så varje tid har ju sin karaktäristikum, och vårt karaktäristikum i vår tid är väl det att vi tror att vi förstår allting. Vi har en vetenskap som har ett fruktansvärt idiotiskt självförtroende. Ger sig på naturen och tror sig förstå den, tror sig kunna bemästra naturen. Naturen i sin outgrundlighet slår tillbaka. Jag har sett det på så det till. Det var lite sån i ålder, så kan vi lacka det. Tror du det finns någonting som heter bra då? Något objektivt? Nja... Visst. Ja, jag vet inte. Man säger att det är en smaksak. Men jag vet inte hur långt man kan gå med det här. Ibland har jag fått för mig att det, visst finns det. Visst man kan säga att det finns någonting som... Samtidigt tror jag det är låsande, framförallt tror jag det är väldigt låsande för tanken att tänka i kategorier som bra och dåligt. Då har man stängt någonting. Alltså. Jag tror att det är ett onödigt sätt att tänka på. Låsande sätt att tänka i kategorier och värden, värderingar. Jag föreställer mig istället intressantare att se på allting bara. Och låta det vara öppet och lika gällande på något. Att se det mesta som i grunden likvärdighet och över likvärdigheten konstant nyfikenhet på något vis.
istället för att... För att har man sagt att någonting är sämre än något annat så är man genast mindre intresserad, va? Och kanske... Man sopar igen nyfikenheten för det som är förment av lägre värde. Och då missar man förmodligen alltihopa. För det kan vara just i det grustaget som är klassificerat som dåligt som det händer riktiga diamanter. Alltså. Så jag tror att det där är mänskliga dumheter. Värdena. Alltså. Bra, dåligt, bra, dåligt. Vår kultur älskar ju det där. Alltså. Betygen. Alltså. Barnen får börja med i skolan och ja, det börjar nästan på BB säkert, alltså med A-barn och B-barn och BB. BB. Eftersom det var sent igår. Jag gick ju bara 3 vanliga timmar i skolan idag. Ja. Då gör jag våran läxa då. Nej. Kom. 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 Inte speciellt. Kom igen, gubbe. Kära. Mm. Nej, det var ju inte. Va? Nej, jag berättade för Monica. För vi snackade om att de tyckte att det hade varit så gott mycket bättre nu. Tycker du? Ja. Ja, det är skönt. Och då... Mm. Ja, då tyckte jag det var skönt att höra, och så sa jag att jag har förklaringen att jag gått lagt ut tidigare då. Ja, men det är bra. Då så var det fint. Fiskgratäng idag, var det bra. Du har käkat kyckling och jag spanade på din... Ja, det var ganska gott faktiskt. Ja, men grätängen var bra. Vad är det för grätäng? Ja, bombfam, den brukar du gilla. Ja. Det kan vi fixa själv. Okej. Okay. Okej. Okay. Mm. Ja, fint. Twisted sister alltid. Just det sista, ja, men jag fixat så att t-shirten den tog förra. Har du den också? Ja, men alltså jag tog t-shirten och så tog den vanliga tröjan. Ska vi se på, men det kan vi inte. Jag tänkte vi ska se den här Dracula-filmen som jag låter kalla. Och jag kanske vill gå ut. Men vi måste byta video för att den som jag hyr nu är trossig. Har du ringt dem då? Nej, det har jag inte hunnit göra, men jag ska göra det före 6 alltså. Så de får komma hit och byta den, för jag pröjsar inte in det där förrän det har gjort. Ja. Tog den? Snyggt, den kan du fånga. Kan du klistra med en hand? Du blev också. Du vet. Det var riktigt bra. Ja, det gick på den här.
Åh herregud, det har inte jag så. Det missförstår jag helt. Då får jag vänta på min fru då. Okej. 350, fan. Vad är det missförstått? Ja, jag får vänta på Sara. Sara. Vadå? Det är mycket mer pengar. Det var den där restaurangen också. Det är 350 mark. Jaså? Så det är 350 mark. Jag har bara 100 så du får pröjsa. Jo, vad konstigt att det var det för... Ja, så det är bättre att du pröjsar det i så fall. Jag måste bort då. Aska. Ser ni ut det där? Du släpper Katarinas hår i marken. Jamila oli se silloin se autoit niinku ettei meidän pitänyt maksaa mitään. Mä otan sen pois tästä. Joo, ei se me jo me syötiin. Var det var din första färd ut det här va? Det är första utlandsturnén efter olyckan. Tycker du det har funkat? Ja, tycker jag har gått bra. Lite över förväntan till och med rent av. Thank you.
Det har tagit ett par år och det är bara början på... Menar, allting är på sätt och vis en comeback. Varenda dag är en comeback, tycker jag på något sätt. Även oavsett om man är skadad eller inte så måste man ju börja om på nytt. Så jag har bara börjat. Det tyckte jag innan olyckan också, att jag bara börjat med någonting. Tycker fortfarande att man bara börjar. Man bara håller på att börja hela tiden. Jag tror att det kan vara något i det också. Det är lite livsfilosofi numera. Jag minns när man var yngre så ville man sätta rekord. Man hade oerhört naiva idéer om alltihopa. Men nu tror jag det är viktigare att försöka vara nybörjare så mycket man kan. Alltså, se på allting med nybörjarens ögon. Men där är ju, spelar ju barnen en viktig roll. Siri, hon kan ju på nära håll se hur hon realiserar sitt nybörjarliv. I varje sekund liksom. Och hon håller på. Liten som hon är. Det är mycket att lära av barnen. Men det återstår mycket. Även rent... Det är balansproblem. Jag har ju fått den här stolen av två väldigt duktiga killar som på Ene Holmgren. Ortopedavdelningen som har byggt den där specialbyggden för att jag ska kunna lira i den. Och den funkar bättre och bättre. Det är en invänjningsprocess där. Jag måste lära mig. Vänja mig vid den. Så bekväm. Också att jag inte... Jag får upp chopsen som vi säger. Alltså, konditioner som man orkar lira en timme i ett som man gjorde förr. Och ännu mer. Att man har bara en tredjedel av lungorna kvar. Röka svagare cigaretter och allting sånt där. Men visst är det en förändring, det ska gudarna veta. Vet du precis hur det kommer att låta det här du har skrivit ner, eller kommer du att råka ut för några överraskningar? Jag hoppas det. Att det blir mycket överraskningar, men vissa saker kan man veta med hänsyn till tidigare erfarenheter. Att den och den sammansättningen av tonerna i de och de instrumenten vet man hur det låter. Men jag hoppas ju att det blir en hel del överraskningar. Och vad gör du då? Ja, då blir jag glad. Eller så ändrar jag, så jag blir glad. Om det är sådana överraskningar. Jag tippar att vi spelar till 5:15-6. Vad står det nu då? Varför kan de inte sätta ut titeln? Det vet de ju om, alltså. Det skulle stå wrong songs där. Det är titeln. Jo, det är noga sånt där. Vi måste ha ett sista symposium innan. Sista symposium. Innan vi går igenom. Hur går det nu här? Mitt minne är så inne. Jag ska hjälpa. Ja, du får hjälpa. Men hur är det? Det är ingen repris egentligen mer på det där mellanpartiet, va? Första är bidibadabadabadoba. Mm. Hela den låten går ju om igen. Bidibadabadabadoba. Så Det är B och C. Men första partiet, jag kan titta på noterna. Mm. Ja, det är bara en gång. Och sen börjar vi där. Där igen. Så kör vi det om igen. Det är bara härligt. Ja, det är inget akvapo då alltså, när vi kör den sista. Bara spelar vi bara som avslutning, ja. Rakt igenom. Från början. Från början på hela konserten alltså. Hoppa upp. Jävligt snabbt rakt igenom bara. Ja. Ja, men det är coolt. Ska vi ta det är som när norrmännen kommer till Göteborg. Thank you.
Men utan musik så kan jag inte se någon, skulle jag inte kunna se något liv. Det måste jag säga. Det skulle vara otänkbart. Det finns inget liv utan musik. Samtidigt är inte musiken allt. Den paradoxen är fullkomligt klar. Offbeat. Bra. Ja, det är den frasen också. Det är lätt som en fras som man känner igen. Ja, det var det. Det låter som en slager. Ja, det låter som en slager. Just. Och där har du rätt. Det ser man. Nej, det är svenskt, va? Nej. Jag tror det är svensk historia. Ja, det är en svensk. Ja, en gammal svensk sån här pilsnerfilm, vanlig ordning. Kan gott vara Tor Modén i huvudrollen om det är riktigt bra. Sickan Karlsson Berg som sjunger. Vem vet.